God morgon. Sverige befinner sig i ett tufft ekonomiskt läge. Vi står på branten av en lågkonjunktur. Hushållen pressas av rusande kostnader och ökade räntor samtidigt. Vi visste redan i höstas att läget skulle försämras. Trots det valde regeringen då, tillsammans med Sverigedemokraterna, att prioritera bort satsningar som skulle rusta Sverige för lågkonjunkturen. Istället blev höginkomsttagare inflationsskyddade, medan vanligt folk fick stå tillbaka. Och nu ser vi hur ensamstående mammor inte har råd att sätta näringsriktig mat på bordet för sina barn. Regeringen och Sverigedemokraterna underfinansierade välfärden. Nu kommer larmen om neddragningar på lärare i skolan och besparingar i sjukvården. Regeringen och Sverigedemokraterna skar ner på arbetsmarknadspolitiken och utbildningsplatserna och avskaffade investeringsstödet för hyresbostäder. Kort sagt förde man en omvänd konjunkturpolitik. Då blev det en löftesbrytarbudget som varken levde upp till väljarnas förväntningar eller kraven på den ekonomiska verkligheten. Den här vårändringsbudgeten var regeringens chans att rätta till det som blev fel, tänka om, att prioritera om. Men man tog inte den chansen. Det blev en förlorad budget. Sverige befinner sig i ett svårt ekonomiskt läge. Högsta inflationen sedan inflationsmålet infördes. Står på branten av lågkonjunktur. Vi har sett oro på finansmarknaderna. Bostadspriserna pressas. Samtidigt saknas det ledarskap som krävs. Inflationen är skadlig, både för Sverige som land och enskilda hushåll. Löntagarna har förlorat kanske 10 år av reallöneökningar. Och nu ser vi enligt finansministerns egen prognos som presenterades tidigare idag ut att få den lägsta tillväxten i EU. Vår ekonomi kommer sannolikt krympa. Sverige blir fattigare. I det här läget är Riksbankens främsta uppgift att bekämpa inflationen, trycka tillbaka inflationsförväntningarna så att inflationen inte biter sig fast. Men även regeringens ekonomiska politik har en viktig roll att spela. Regeringen har ett ansvar. Finansministern kan inte gå och sätta sig på läktaren och titta på medan hushållen kämpar för att få vardagen att gå ihop. Regeringens ansvar handlar om att säkerställa att ensamstående mammor kan sätta mat på bordet. Att inte ett enda barn ska gå hungrigt till eller från skolan. Det handlar om att se till att den ekonomiska krisen inte leder till nedskärningar i skolan eller till längre vårdköer i ett redan tufft läge. Att möta krisen med en rättvis ekonomisk politik är en existentiell fråga för vårt samhälle. För klarar vi att hålla ihop när det blåser snålt, då stärks tilltron i samhället. Men gör vi det inte, och människor ser att den egna ekonomin gröps ut för varje dag som går, samtidigt som andra knappt känner av att allt blir dyrare. Som vi har sett att större vd-bonusar betalas ut i takt med att matpriserna ökar, då urholkas samhällsgemenskapen. Det ekonomiska läget ställer helt nya krav på finanspolitikens förmåga att prioritera. Att väga olika angelägna förslag mot varandra utifrån det budgetutrymme som finns. Det kräver att en finansminister orkar ta tuffa beslut och visa ledarskap. Det ledarskapet saknas idag. Den här budgeten är ett bevis på det. Jag kan konstatera att de satsningar som regeringen presenterat på arbetsmarknad och utbildningsområdet inte ens i närheten för att kompensera de neddragningar de gjorde så sent som i höstbudgeten. Det här är högerpolitik när den är som sämst. Först genomför man nedskärningar på miljarder på utbildning och omställning och sedan skjuter man tillbaka lite resurser och kallar det för en satsning. Behovet av fler utbildningsplatser och arbetsmarknadsinsatser fanns redan när regeringen gjorde sin nedskärning. Jag tror att de allra flesta förstod att Sverige var på väg in i en lågkonjunktur redan i höstas. Så i höstas skar de ner på 1,5 miljard på arbetsmarknadspolitiken. Nu påstår man att man lägger tillbaka 50 miljoner på arbetsförmedlingen. Alltså ungefär 3% av neddragningen. Men när man går igenom, jag trodde det var nya satsningar, men när man läser tabellen så fortsätter ju neddragningarna. Faktum är att det är färre aktiva insatser för arbetslösa samtidigt som det blir högre förvaltningsanslag för arbetsförmedlingen. Knappast en kraftfull arbetslinje. I höstas skar man ner 1,8 miljarder kronor på utbildningspolitiken. Nu lägger man tillbaka drygt en fjärdedel. Jag frågar mig dessutom om det finns någon utbildningssamordnare som nu hinner leverera fler utbildningsplatser på den här korta tiden resten av året. Varför drog man ner om man nu lägger tillbaka och kommer det ens att hinna med
att bli fler utbildningsplatser för de pengar man lägger tillbaka. Jag menar att det här speglar lite grann att regeringen saknar plan för detta. I höstas underfinansierade regeringen välfärden, och trots att kostnadskrisen nu slagit igenom i kommuner och regioner, vi får larm om att lärare varslas, sjukhus går med stora underskott, så tillför regeringen inga nya pengar till välfärden. I höstas avsatte Socialdemokraterna dubbelt så stora tillskott till välfärden som regeringen gjorde. Tittar vi på regeringens resterande förslag, jag ska inte gå igenom allting djupt, med 10 miljoner till Konkurrensverket, 10 miljoner till Sci-Fi Lab, 2 miljoner till Spelinspektionen, 30 miljoner till barn och elever med neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, 50 miljoner till stärka familjehemsvården, 50 miljoner till säkerhetspolitiken och så vidare och så vidare. Det här är bra. Flera av förslagen är angelägna. Men det är ju, jag hoppas att det inte speglar regeringens plan för att möta den samhällsekonomiska situation vi är i just nu. Men ja, regeringen förlänger och förstärker visserligen det tillfälliga tillägget i bostadsbidraget för barnfamiljer. Det här är bra. Att inte göra det skulle ha de facto inneburit en nedskärning för de här familjerna i ett väldigt prekärt läge. Vi krävde ju att regeringen skulle återkomma i det här, och det är snarare betraktas som en hygienfaktor att tillägget nu höjs och förlängs. Men att beskriva det här som en satsning på barnfamiljer blir ju lite, ja, det är expansivt beskrivet, eftersom jag tror att det är ungefär en tiondel av barnfamiljerna som kan ta del av det här stödet. Så att det är väldigt många hushåll med barnfamiljer som inte berörs av det som regeringen gör. Vad är egentligen regeringens plan att möta kostnadskrisen och lågkonjunkturen? Ja, jag menar ju att regeringens inaktiva politik förvärrar läget för vanligt folk här och nu. Inflationen slår hårdast mot dem med lägst inkomster. Så sent som förra veckan återupprepade IMF sin rekommendation om att finanspolitiken i det här läget måste fokusera på att stötta de hushåll som drabbas absolut hårdast. Regeringen gjorde i sin budget precis tvärtom och förstärkte effekten inflationen redan hade. Man valde att inflationsskydda höginkomsttagare med sänkta skatter med högsta inkomsterna. Men man valde att inte sätta ett tak på elstödet till hushållen till exempel. Så att det resulterade i att den som fick mest fick 770 000 kronor i elstöd. Så vi pratar ofta, och regeringen pratar om att stötta de som har det tufft. Men faktum är att den här gruppen som har det tufft växer för varje dag som går. För varje ytterligare procent som matpriserna stiger får fler föräldrar svårt att sätta näringsriktig mat på bordet. Den här budgeten blir det barnen som får ta smällen för krisen. Det är barnen som drabbas när föräldrarna inte får lönen att räcka till. När man inte klarar av att betala hyra eller terminsavgiften. Och det är barnen som drabbas när skolorna tvingas säga upp lärare. Det är inte bara så att regeringen gör för lite för att stötta vanliga hushåll här och nu. Regeringen gör inte heller tillräckligt för att se till att inflationen inte biter sig fast. Så att Sverige står starkare rustat inför nästa vinter. För det första, de snabbt stigande priserna på livsmedel har de senaste månaderna varit det största bidraget till inflationen. Och trots att inflationen nu verkar sjunka på totalen har vi ännu inte sett vändningen när det gäller matpriserna. Och om vi ska komma ner till 2% inflation är det alltså avgörande att matpriserna sjunker i takt med att el och andra insatsvaror blir billigare. Någonting med den svenska livsmedelsmarknaden har under året gjort att priserna ökat betydligt snabbare här än i våra nordiska grannländer. Vad är det som säger att den mekanismen som fick priserna att stiga snabbare inte också innebär att priserna förblir höga i Sverige medan utvecklingen vänder i vår omvärld? Löntagarna har precis tagit ett enormt ansvar för att se till att lönerna inte ökar i snabbare takt än vad som är förenligt med inflationsmålet. Nu är det regeringens ansvar att se till att det här också märks på priserna. Vi har föreslagit en priskommission just för att se till att alla led i livsmedelskedjan tar sitt ansvar. Vi tror att det behövs mer än ett möte med butikskedjorna för att systemet är mer komplext än så. För det andra, vi vet att de höga elpriserna har drivit på inflationen de senaste året. Rysslands invasion av Ukraina och dess effekt på energimarknaden har varit den största orsaken bakom de här höga elpriserna har vi haft. Europas höga elpriser har smittat av sig på Sverige, trots att nästan all el som produceras i Sverige är billig el. Och det har visat sig hur sårbar den svenska elmarknadsmodellen är. Regeringen gör inte tillräckligt för att se till att öka Sveriges motståndskraft för liknande situationer i framtiden. Se till att elproduktionen ökar så snabbt som möjligt. Och vi har en rad förslag som vi har presenterat.
Till exempel har vi föreslagit flera åtgärder för att skynda på tillståndsprocesserna, snabba på utbyggnaden av mer el. Vi har föreslagit en reform av elmarknaden, så kallad folkhemsel, så att hushållen kan köpa el till rimligare priser. Vi har lagt förslag om energieffektiviseringar för bostäder för att både minska elkonsumtionen och pressa elpriserna ytterligare. Och till sist, det tredje frågat här, handlar om att regeringen verkar sakna en plan för intäktstaket för elproducenter och elstöd inför nästa vinter. Vi kan alltså vara så att Sverige återigen går mot en vinter med skyhöga elpriser och där aktörerna på elmarknaden fortsätter att göra övervinster på hushållens bekostnad. Och vi vet att regeringen schabblade med elstödet för hushållen och företagen. Och för det här, företagen har inte bara skadat det enskilda företaget. Det riskerar också att ha försämrat situationen eller inflationen då företag har övervältrat sina kostnader på konsumenter. Och vi menar att det här inte duger. Regeringens agerande innebär att inflationen riskerar att bita sig fast och gör Sverige mer sårbart inför framtiden. Så, vi hade förväntat oss att regeringen presenterat en plan för hushållens ekonomi, för att säkra välfärden och för att säkra jobben under lågkonjunkturen. Att vi hade sett någon form av politiska förslag som skulle ge effekt och göra skillnad för vanligt folk här och nu. När finansministern presenterade sin budget idag hävdade hon att regeringen har en plan för att hantera det ekonomiska läget. Vi ser nu resultatet. Barn går hungriga till skolan, varsel och konkurser ökar, svensk ekonomi kommer att krympa mer än vad vi tidigare har räknat med och hushållen har inte upplevt så hård press på flera decennier. Om det här var planen, är Elisabeth Svantesson nöjd? Med tanke på att det kommer nära nog inga förslag på kort sikt för att lindra det tuffa läget, så får man nästan anta att så är fallet. Regeringen pratar om att fler ska arbeta, att vi ska öka tillväxten genom ökad produktivitet. Det pratas om strukturreformer. Gott så. Men de skarpa förslagen finns ju inte i den här produkten. Om något visar facit hittills att regeringens politik för Sverige går åt motsatt håll. Regeringsunderlagets största parti, SD, bromsar utbyggnaden av ny billig el. Något som är helt avgörande för svensk konkurrenskraft. Man lägger ner utbildning för elektriker i ett läge där Sverige ska elektrifieras. Man växlar ner ambitionerna på klimatpolitiken och ökar Sveriges utsläpp när framtidens jobb finns i den gröna omställningen. Och det kanske största problemet med regeringens plan för krisen är att det saknas förslag som gör skillnad här och nu. Det låter toppen med ny produktivitetskommission. Vi är gärna med och bidrar i det arbetet när den tillsätts. Men verkligheten är ju att Sveriges ekonomi ser ut att krympa i år. Varslen och konkurserna ökar. Och det rår ingen kommission som tillsätts under våren på just nu. Så, regeringen ger inga svar på de frågor som vanliga familjer ställer sig just nu. Hur ska jag råda att betala för min bostad när räntan ökar? Kommer det bli stökigare i mitt bostadsområde när kommunen tvingas skära ner på ungarnas fritidsaktiviteter? Hur ska det gå för mitt barn när skolan behöver säga upp den där extra läraren som har minskat stöket i klassrummet? Och hur ska det gå när vår familj, när sambon som jobbar i byggbranschen kanske blir utan jobb? I höstas la regeringen en löftesbrytarbudget som varken levde upp till medborgarnas förväntningar eller kraven i verkligheten. Sedan dess har det ekonomiska läget försämrats. Den här vårändringsbudgeten var regeringens chans att återkomma med förslag som möter människors oro, står på vanligt folks sida under krisen. Men regeringen och Sverigedemokraterna lät den chansen gå förlorad. Åtgärder för att möta kostnadskrisen och lågkonjunkturen uteblev. Så det blev en förlorad budget. Tack. Bra, då tar vi frågor. Inflationen begränsar ju vad regeringen kan göra och det är dessutom en vårändringsbudget. Men vad hade du gjort annorlunda? Vi kommer ju presentera vår motion den 2 maj. Så vi har ju lite tid att både analysera regeringens förslag. Men det är klart att vi kommer ha fokus på de grupper som har det tuffast just nu. Barnfamiljer, inte minst de ensamstående mammorna. Men hur barn och ungdomar drabbas av den här krisen. För vi är otroligt oroliga för att det här kan få långsiktiga följder på barn och ungdomar. Om det är de som ska betala för den här ekonomiska situationen. Så det är väl vårt fokus för vårt reformarbete i vår budget. Men kan du ge något exempel på vad man kan göra för att stötta barnfamiljer nu kortsiktigt? Nej, men vi har inte lagt fram vår budget än, utan jag kan bara konstatera att när vi la vår budget senast, när vi gjorde skillnad på höstbudgeten, så valde vi att tillfälligt höja barnbidragen till exempel. Som vi vet har en väldigt bra effekt på
på den ekonomiska situationen för barnfamiljer och träffar alla barnfamiljer. Så det är ju ett sånt exempel på åtgärder som vi tidigare har prioriterat. Men vi ska jobba igenom det här ordentligt till den 2 maj. Det verkar ändå som ni är ganska överens om liksom grundbilden av vart Sverige befinner sig. Att det är en lågkonjunktur, det är ett tufft läge, det finns inte hur mycket utrymme som helst att göra. Är det ett problem för er som opposition att ni ändå är överens om grundbilden? Nej, jag tycker det är bra för svensk politik att man är överens om grundbilden. Däremot så blir det ju ännu viktigare vilka prioriteringar man gör. Och där tror jag att väldigt många i Sverige har blivit förvånade över att regeringen liksom inte har tagit... Ta bara elstödet och allt schabbel med elstödet som har varit, och det är fortfarande inte i hamn för väldigt många människor som bor i norra Sverige till exempel. Men att man inte satte ett tak för utbetalningar av elstödet är helt obegripligt för människor. När människor har svårt att betala räkningarna. Schablet med intäktstaket för övervinsterna på elmarknaden. För det är ju inte så att kostnaden för att producera el i Sverige har ökat. Men det finns bolag i Sverige och Europa som gör enorma övervinster på de höga priserna på el som nu är. Att regeringen lyckades få in 150 miljoner kronor av de kanske 150 miljarder kronor övervinster vi hade förra året i Sverige. Det är ju, de som får betala för det är vanliga hushåll som inte får tillbaka pengarna. Så jag menar att regeringen har inte tagit den här situationen på allvar, inte visat ledarskap. Och det är avvägningar och också prioriteringar som kommer till uttryck i budgetarbete. Och det tycker jag är bra att vi får en diskussion om prioriteringar. För jag tror inte att det bara handlar om att regeringen schablar. Jag tror att regeringen också har felaktiga prioriteringar när man inte ser den verklighet som vanliga hushåll har. Betyder det du säger att ni kommer lägga, att ni ser ett större utrymme än de 4 miljarderna, eller att ni kommer omprioritera i de 4 miljarderna? Nej, det får vi återkomma till, men vi tittar på om det finns också finansieringsmöjligheter. För vi tror att det är helt rätt. Ska man göra mer saker så måste man finansiera det. Det finns inga genvägar i ekonomisk politik. Och ska man göra insatser så ska de vara riktade för de grupper som har det tuffast just nu. Och jag menar att det finns grupper som har det tufft och som just nu hade nog förväntat sig att regeringen kunde visa lite mer seriositet i den här situationen med deras hushållsekonomi.